trycker på några knappar och åker i någon ordning. Det är att kroppen förs in, alltså jag vet inte hur jag ska förklara. Det lät så logiskt när hon berättade. Och hon frågade liksom mig, hon bara, vill du leka med onda energier? Så kom hit, sov på min soffa så ska du få se på onda energier. Du kommer springa hem, och du vet, det lät så läskigt när hon berättade. Jag bara, hell no, jag kan inte göra det. Jag ska fan inte göra det. Alltså hon verkade kunna sin grej. Hon reser typ runt hela världen för att göra såna här saker och fixa folk och skit. Nej, jag vet inte fan. Det låter så konstigt bara när jag pratar om det här, och det så här, makes no sense, men vi får se. Det är bara så det ligger till. Så ni vet. Så det är väl här i hela storyn. Ja. Jag är bara nervös inför imorgon. Jag vet inte vad hon ska göra liksom så här. Hon sa, jag får inte käka kött idag. Jag får inte dricka alkohol. Jag får inte göra något sånt här. Jag får inte ha sex. Jag får inte. Det var en massa såna här regler inför ritualen som hon ska göra imorgon och övermorgon. Nu skriver folk, visste inte att du var blåst och skit. Ja, men alltså absolut, gör det. Alltså, skratta vad ni vill och sånt där. Men jag har märkt själv att jag har själv personligen drabbats liksom. Och det är faktiskt sjukt. Jag har kollat överallt att Koranen är typ så här väldigt stark bön, har jag sett. Att det är liksom väldigt stark bön jämfört med andra böner. Att det var något sån här. Och hon är ju typ arabisk, eller arab eller vad man säger. Och sånt. Ja. Så det var väl det, nu vet ni. Det är inte så kul. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag går igenom det här. Får vi se om det löser imorgon. Om det, jag kommer bli, fattar ni, om jag ser någonting flyga ut i mig själv. Jag kommer inte vlogga om ni frågar det förresten. Jag kommer aldrig göra det. Det här är så jävla in-house så det kan bli. Men om det kommer flyga saker ut, jag kommer flippa. Jag kommer bara, what the fuck. Så, jag hoppas jag får se det dock. Så att jag verkligen bara, okej, okay, shit. Men i alla fall, jag vill bara dela med mig så ni vet läget. Och sen får ni tro vad ni vill. Ni får skratta, ni får göra när ni får tro vad ni vill. Jag har ingen anledning att ljuga om sånt här. Och jag har försökt hitta logiska förklaringar, absolut. Det är inte så att jag går på direkt, lampan ramlar, oj shit, spöke. Jag försöker alltid hitta logiska förklaringar. Så, vi får se hur det blir imorgon. Eventuellt så är jag tillbaka på YouTube på måndag och kör på med bra grejer igen. Uppdatera imorgon. Nej, jag ska inte uppdatera någonting alls. Jag ska helst inte snacka om det här egentligen. Men jag gör det i alla fall. Men tydligen så fort jag snackar om det offentligt eller såna här saker så skapar det mer negativ energi. Jag vet inte. Jag kan inte såna här saker. Jag försöker bara lösa den här grejen. Så att så jag kan ha mitt liv som vanligt igen. För att nu, jag går runt och är rädd hela tiden över att något ska hända liksom. Någon står bakom mig. Alltså sånt där är inte jag rädd för. Det där är liksom, jag vet att ni driver. Hon ska ta bort gin från dig. Vad är gin för något? Alltså det, ni vet vad det är. Jag vet inte vad det är. Är det på riktigt då? Alltså, om ni vet vad det är. Gin. Ja, det är sant. Jag ska kolla på YouTube.
Jin arabiska. Oh, knas. Demon. Shit. Ja, jag ska kolla. Ja. Och det är Jim du har i alla fall. Ja, vad fan ska man säga? Det är som det. Ja, men det var väl det. Jag ville bara säga så får ni tro vad ni vill. Jag säger inte att ni behöver tro på det här, men det jag säger bara att det här är ingenting jag skulle hitta på sånt. Så jag skriver det här torsdag, fredag. Sen borde jag, enligt henne, må dåligt. Jag kommer vara trött som fan i några dagar. Kanske en vecka. Vara jättesänkt och sånt. Sen kommer det bygga, min kropp kommer bygga upp nya energier och såna saker. Jag vet inte. Vi får se om det stämmer eller inte. Jag flög in i det, då är det ju liksom att... Alltså, då är det första fönstret som spricker, inte den i mitten. I alla fall. Sen har jag läst att många har sagt att min pappa jobbar med fönsterföretag och grejer. Och det kan vara att fönstret sitter tajt och såna här saker. Ja, okej. Okay, visst. Visst. Vi säger att fönstret sprack för att byggnaden var felbyggd eller någonting. Okej? Okay? Vi säger att det gjorde det. Byggnaden, bollen var också, bollen ville ut ur garderoben så de flög ut liksom också, de ville det. Sen var handtaget sönder av någon anledning. Alltså jag tänker inte så här värsta mycket så här. Jag tänker inte värsta mycket på det. Men sen kommer de här konstiga sakerna, okej, okay? Som är på riktigt jättekonstigt. Vi skulle ha en sån här medium som skulle fixa hemma med bibel med massa salvia, vit salvia heter det, och salt i varje hörn på varje rum, och alltså verkligen så här riktigt typ, alltså vi tänkte ju att huset har, eller hemmet har blivit besatt av andar eller någon sån här grejer, förstår ni? För att det börjar hända saker i hemmet. Och jag vet att många vill tro, oj, du vill förstöra ditt hem för content, men fan, jag filmar inte, jag vloggar inte ens eller någonting. Jag hade kunnat gjort jättemycket content av det här. Men jag gjorde inte det. Så det blir inte, jag vinner inget på det. Så i alla fall, så den här personen kom och gjorde hela den här rensningen av skit. Sen håller jag på att snacka liksom med Nicky. Hon svarar inte och såna här saker. Och sen säger hon liksom att hon är arg på mig typ. Och jag fattar inte varför. Och hon bara, men du har kallat mig för saker. Okej. Okay. Och jag bara, va? Så här, vad har jag sagt? Och så säger hon vad jag har sagt. Och jag bara, what the fuck? Och det här var på morgonen. Och jag har inget minne av att jag har sagt de här sakerna. Jag bara, what the fuck? Så här. Och hon bara, jag lovar, jag svär på allt att du har sagt det här till mig idag. Och då vart jag så här skeptisk. Jag bara, så skämtar hon med mig nu eller någonting sånt? Bara, i alla fall. Jag bara, förlåt ifall jag har sagt det där. Jag menar inte, alltså, jag vet inte. Jag har inget minne av det, okej? Okay? I alla fall. Så hemmet är renad, eller vad man säger. Det höll på att pågå en rening. Vilket innebar att jag inte fick sova hemma. Så jag bokade in på ett hotell bredvid mitt hem. Okej. Okay. Quality Hotel heter det. Och då sov jag där med Nickes kompis som är här från USA. Och Joakim som också var där. Så jag checkade in tre grabbar liksom. Och de somnar innan mig. Och klockan är typ så här 2 på natten eller någonting sånt. Och då försöker jag sova. Och när jag försöker sova så känner jag att jag får sjuka tankar. Alltså jag får jättekonstiga tankar, okej? Okay? Jag har inte druckit något, jag har inte gjort någonting alls liksom. Jag får jättekonstiga tankar. Och en av tankarna var jättestark. Att jag bara ville klä på mig
och gå hem till mig och ta bort hela den här bibelsalt. Jag vill bara rensa det från mitt hem. Det kändes som att det inte var nice. Förstår ni? Och det här var jätteläskigt. Jag började känna sådana tankar. Jag bara, fan är det som händer? Det här är inte mina tankar. Jag sätter på mobilen. Jag går in på YouTube och söker på typ så här healing sounds. Jag vet inte vad. Och sätter på det. Den så här 432 hertz. Ni kan kolla upp det om ni vill. Så jag sätter på det. Och efter någon minut så dör min telefon. Även fast den är inkopplad i laddaren och den laddar, så stängdes min telefon av. Den dog liksom. Och jag blev jätterädd, jag sätter på tvn. Jag skiter i om de sover, jag sätter på tvn. Jag bara, vad fan är det som händer? Min telefon, jag sätter på den efter ett tag. Jag går in på YouTube, sätter på den här igen, den här healing-skiten. Och då står det uppspelning misslyckades eller någonting och så här på YouTube. Jag bara, vad fan är det som händer? Jag skriver till min mamma, jag bara, du måste komma och hämta mig. Jag höll på att gråta. Jag tog bild till mig när jag grät, för att jag bara, alltså, jag måste ha någon form av bevis. Jag sitter och gråter liksom 03:50 på natten. Min mamma kommer och hämta mig, vi åker hem. Vi sover tillsammans i soffan och det, whatever. Det var här det blev så här konstigt, okej? Okay? Hackar jag nu? Ja. I alla fall, så igår så kom vi i kontakt med en riktig sån next level medium. Jag vet inte vad det är, alltså, jag vet inte vad man kallar de här människorna för. Medium, jag vet inte vad man säger, men det är någon person som är väldigt så här spirituell grej i alla fall. Vi har aldrig träffat den här personen innan. Det fanns, hon pratade typ persiska eller arabiska eller något sånt. Så vi åkte jättelångt till henne. Jag var tvungen att ta med en tolk som fick bli Arnold. Som ni kanske känner till från YouTube och Instagram också. Så vi åker dit. Det känns jätteskumt att vi kommer dit och vi har ingen aning liksom vem det är. Så sitter vi där och hon kan ju typ se saker. Så hon ser direkt att... Hon säger typ att jag är, att det är typ en person eller demon eller skit i mig. Och så ser hon någon person bredvid mig och min mamma. Som hon identiskt, det här är omöjligt, det här är identiskt. Att hon beskrev min morfar som är död. Hon beskrev han identiskt, alltså... Från topp till tå liksom. Och så här ser han ut och så här. För att kunna veta vem det var. Och min mamma sa, det här är liksom min morbror, min far. Det blir min morfar. Som då skyddar mig. Eller vad man säger. Så hon säger att jag har någonting i mig i kroppen. Och jag har känt faktiskt själv att jag har inte varit mig själv. Sen hela den här elevator-skiten. Jag har betett mig väldigt konstigt. Och jag vet inte om ni tror eller inte. Men i alla fall, imorgon så ska jag... Imorgon, torsdag och fredag, så ska jag träffa den här tjejen igen. Hon ska göra någon ritual på mig. Det kanske låter konstigt, jag vet. Många kanske skrattar nu, vet fan. Hon ska göra någon ritual på mig. Hon sa själv att du kommer se med dina egna ögon... När den här grejen lämnar din kropp. Du kommer se dig själv. Så. Jag är lite nervös inför imorgon. Jag är nervös när jag bara berättar om det här. Jag tycker sånt där är jätteobehagligt. Hon sa i alla fall. När den här grejen lämnar din kropp så kommer du må illa. Du kommer vara jättelåg energi. I en vecka. Eller något sånt. Så vi får se, det har hänt en massa mer saker, men jag berättar lite snabbt nu. Det är inte så kul och jag tror inte att det här är sammanträffande och det går att förklara logiskt så här. Det låter sjukt, jag tycker själv, jag är jätteskeptisk mot allt sånt här, men jag tycker själv när jag bara pratar om det att det låter konstigt att berätta det. För att jag hade aldrig trott någon om någon hade sagt så till mig. Men nu när det börjar hända mig så känner jag att det är läskigt. Jag har tagit bort de här videosen också ifall folk vill prova det här och ifall råkar ut för samma eller någonting. Jag vill inte, jag offrar hellre views och tar bort liksom, det var ju 500-600 000 views så jag tog bort.
Alltså, ja, min telefon dog. Jag startade ju sen telefonen. Jag satte på tvn, startade telefonen. Försökte gå in på videon, gick inte att spela upp videon. Alltså kontakta Jocke, alltså vad ska Jocke göra? Det handlar inte om att jag vill inte göra content på det här. Jag vill inte filma och bara oj det här. Alltså det är inget jag tycker är kul. Jag tycker det här, alltså det här, jag vill göra YouTube som är kul och sånt. Jag tycker det här är jättemycket negativitet typ. På dagarna så är det liksom så här soft och sånt. Men så fort kvällarna kommer så blir det jobbigt typ. Förstår ni? Och det är inget som jag hittar på här för att alltså, det finns ingen poäng i det här att hitta på och sån här skit. Så det, antingen tror ni eller så tror ni inte. Det är upp till er. Det är bara att det är jättemånga som skriver varje dag. Bara, vad har hänt med dig? Vad har hänt med dig? Vad har hänt med dig? Och, ja. Så jag ville bara berätta det här och sen kommer jag aldrig prata om det. Vi får se hur det går imorgon. Vi får se hur det går på fredag. Jag vill typ gråta nu egentligen. Men vi får se. Jag hoppas imorgon att allt löser sig imorgon och att det går ut. Den här tjejen, hon bodde precis bredvid. Alltså, man kunde gå 10 meter till en kyrkogård och kyrka. Det var en kyrkogård och sen 10 meter bakom hennes hus var en kyrka och kyrkogård. Ja, ni fattar. Så hon säger att hon ska ta ut den här spirituella skiten ur mig som är jättedåliga energier och lägga in den. Gå till kyrkogården med den. Det låter jättesjukt. Det makes no sense, jag vet. Det låter jättesjukt. Jag är inte dum i huvudet eller något sånt. Men det låter... Det, allt som hon sa, det var så här, stämde in. Och hur känner Nicky över det här? Jag vet inte. Jag har snackat jättemycket med henne. Hon har märkt av att jag inte är mig själv. Hon har märkt av att jag är annorlunda. Och det är inget jag kan göra åt. Så... Hon är rädd för att vara hemma så hon sover på Ekerö med sin mamma. Vi trodde att det var lägenheten som spökade först så här, men det verkar ju som att det är på grund av mig. Så vi ska kolla nu efter torsdag, fredag om det blir någonting. Jag vet inte vad jag ska säga, men det är bara det är konstigt det här att snacka om sånt här. Det här är min syras rum. Mitt gamla rum, med andra ord. Har det hänt något med Filip och Dennis? Alltså, så jag frågade den här frågan till den här tjejen som jag träffade. Jag frågade om det här har hänt mig liksom, alltså är det någonting som har hänt Dennis eller Filip eller någonting? Och då säger hon nej. Det är ingenting. Hon säger att ingenting kommer hända dem. För jag vet inte. Jag vet inte varför. Jag vet inte varför. Och varför det är just jag. Men, vi får se. Om, alltså, det känns sjukt, men hon sa liksom att jag kommer se saker flyga ut ur mig och skit. Det låter sjukt, om jag kommer se det så kommer, alltså, jag vet inte fan. Sen, hon sa ju att det här är, hon bara, det här med hissen, det är inte självaste att man trycker på några